Hej, här är Jon. Nu gäller högskoleprovet 2024, hösten, pass 1, KVA. Uppgift 13. Vi ska jämföra roten ur 5 plus 1 med roten ur 6. Och här finns det några sätt att lösa det på. Det bästa är nästan att man vet att roten ur 5 är ungefär 2,2, lite mer än 4. Lägga till 1 så blir det 3,2. Och 3,2 i kvadrat, det blir väl 10 ungefär. Så kvantitet 1, det måste vara störst. Alltså A rätt svar. Men om man nu inte har allt det här i huvudet, då kan man faktiskt räkna ut lite bättre. Jag kan ju kvadrera båda kvantiteterna. Roten är 5 plus 1 i kvadrat. Med kvadreringsregeln blir det 5 plus 1 plus 2 gånger produkten. 2 gånger 1. Gånger roten är 5. Alltså 6 plus någonting. Och kvadrerar jag kvantitet 2 så blir det roten ur 6 i kvadrat är lika med 6. Så här är också uppenbart då att kvantitet 1 är störst. Alltså att A är rätt svar. Upp i 14. En ganska enkel ekvation. Vi sätter allting på gemensam nämnare som får bli 8. Då får jag att det blir 2x plus 4 är lika med 5. Allting genom 8 då så. Men 8 tar jag bort så jag får då 2x plus 4 är lika med 5. X är lika med 1 genom 2. Så kvantitet 2 som är 2 är större än vad kvantitet 1 är. Så mitt svar blir B, Bertil. Uppgift 15. För vi vet att 0 är mindre än x och är mindre än y. Alltså båda talen är positiva och y är störst. Vi ska jämföra kvantitet 1, x plus 2y, med kvantitet 2, 2x plus y. Och då kan vi ta bort det som är lika ur dem. Båda är 0 och x plus y. Så vi kan lika gärna jämföra då kvantitet 1 som blir y kvar och kvantitet 2 som är x kvar. Och det ser vi i förutsättningen att y ska vara större än x. Så det är uppenbart här då att y är större än x, alltså kvantitet 1 är större än kvantitet 2. Och då blir mitt svar A, Adam. Uppgift 16. Vi ska jämföra ett bråkuttryck. 3 femtedelar minus 4 sjundedelar, allt gånger 32, med 1. Så det är bara att räkna på här. Jag gör en gemensam nämnare här, 35. Då blir det i parentesen då 21 minus 20, dividerat med 35. Och det blir gånger 32. Alltså 1 genom 35. Gånger 32. Och det måste ju bli mindre än 1. Så det är mindre än kvantitet 2 som är just 1. Så mitt svar det blir B, Bertil. Uppgift 17. Kalla x-kulor, Pella y-kulor och Olinga kulor ens. Och Kalle ger hälften av sina kulor till Olle och Pelle ger också hälften av sina kulor till Olle. Kvantitet 1. Det är det sammanlagda antalet kulor som Olle får av Kalle och Pelle. Han får ju först hälften av x från Kalle. Och därtill så får han då hälften av y från Pelle. X plus y genom 2. Båda genom 2. Kvantitet 2. Det är medelvärdet av det antal kulor som Kalle och Pelle hade innan de gav kulor till Olle. Och deras medelvärde det är då x plus y som vi delar med 2. Och det är ju samma sak som ettan, så mitt svar det är C, Cesar. Uppgift 18. Två trianglar ritade på varandra. Först har vi en kvantitet ad kvadrat plus ac kvadrat. Och jag visar dem här. Det här är ad och det här är ac kvadrat. Summan av deras kvadrater, det är kvadrater på hypotenusan. Så
Det är alltså lika med då DC, den sträckan i kvadrat. Så byter jag till min röda penna här. Kvantitet 2, det är sträckan BD i kvadrat. Det är den här sträckan. Plus BC i kvadrat. Och det här är också en rätvinklig triangel. Så de här två i kvadrat, de är lika med den här hypotenusan, DC i kvadrat. Så de är också lika med DC i kvadrat. Alltså är de här två kvantiteterna lika stora. Så svaret blir CC sen. Uppgift 19. Den linjen, rät linje, som har ekvationen y är lika med minus 6 plus 4. Kvantitet 1. X-koordinaten för en punkt där L, alltså linjen, skär x-axeln. Jag ritar upp det så lite principiellt. Så är det alltså den här punkten vi är ute efter. Och då är ju y lika med 0. Så jag får lösa den här ekvationen då. Y är lika med 0. Som är lika med negativt x genom 2 plus 4. Alltså att x genom 2 är lika med 4. X är lika med 8. Då skriver jag 8 här efter då. Kvantitet 2. Y-koordinaten för en punkt där linjen L skär y-axeln. Och det är ju den här punkten. Och det är lättare. Det är allt det här värdet som hänger efter då i ekvationen. Så det är 4. Så kvantitet 1, det är störst. Rätt svar blir A, Adam. Uppgift 20. Och den här tycker jag är riktigt giftig. Det är en mätserie som består av 6 positiva heltal. De 4 största mätvärdena, de är större än 12. Och med detta sagt så vet vi egentligen inte någonting om de andra 2 mätvärdena. De är kanske också större än 12. Och de är kanske väldigt små. Det vet vi faktiskt inte. Nästa påstående är: de 4 minsta mätvärdena är mindre än 15. Och ur det här påståendet så vet vi inte särskilt mycket heller. De 2 som vi inte har sagt någonting om här, de kanske också är mindre än 15. Eller de kan vara mycket större än 15. Så jag tänker så här. Jag ritar en tallinje här. Jag sätter ut värdet 12 här. Och är värdet 15. Kan det vara så att ur det första påståendet så är de 4 största mätvärdena större än 12? Ja, det kan innebära att de 2 som jag inte har kvar, de är kanske 13. Eller de är kanske 14. Eller de är kanske 16, vad vet jag. Rätt många möjligheter faktiskt. Så tittar jag på nästa påstående att de 4 minsta mätvärdena är mindre än 15. Ja, de är kanske allihopa 13. Det är förenligt med det första påståendet, så det kan vara 6 stycken här. Eventuellt 6 kan det vara. De kan också vara lika med 13. Och det finns en massa andra kombinationer. Jag skriver eventuellt 6 här. Och ur det här kan vi inte räkna ut vad som är medianen. Det kan till exempel ganska lätt syns att det är 13 eller 14 eller kanske 13,5 eller kanske någonting annat. Så informationen är väldigt otillräcklig. Så mitt svar blir D, David. Uppgift 21. Fyrhörningen ABCD. Det är en rektangel här. Och AB diameter i en halvcirkel. Och den här radien i cirkeln då är R. Ur ingressen får vi att den här sträckan då är R. Och den här höjden är R genom 2. Så ska vi jämföra halvcirkelns area med rektangelns area, multiplicerat med 1,5. Halvcirkelns area, ja det är ju hälften av en hel cirkel. Så det är R kvadrat gånger pi genom 2 för att det är en halvcirkel. Rektangelns area, ja det är ju längden på den som är 2R
gånger höjden som är genom 2. Och så ska vi multiplicera det med 1,5. Och detta ser vi då blir 1,5 R2. Då räknar jag ut vad halvcirkeln kan vara. Pi är ju ungefär 3,14. Hälften av 3,14 är 1,57. Så det är då ungefär 1,57 gånger R2. Och det är mest i det här sammanhanget. Så 1 är större än 2. Rätt svar är A, Adam. Uppgift 22. X genom y är lika med minus 1. De har alltså samma absolutvärde men olika tecken. Så jag kan skriva att x är lika med minus y. Så ska vi jämföra x minus y, skillnad på det, med 0. Här kan vi luras och tro kanske att det stod först att x är lika med y. Och då blir kvantitet 1, 0. Men x minus y... Ja, x kan ju vara 5 och y är i så fall minus 5 och då blir ju x minus y lika med 10. Det kan också gå åt andra hållet. Så det är väldigt odefinierat allting här. Så rätt svar, det blir då D, David. Informationen är otillräcklig. Tack för att du tittade så här långt. Den här KVA:n pendlar ju mellan väldigt lätta uppgifter och faktiskt det som jag tyckte var svårt. Det var de här talen, större än 12 och mindre än 15 eller vad det var. Och en median där. Tack så länge för titeln. Hej då!